Hej och välkommen tillbaka Det här är Nika Agrian. Jag ska gå igenom, börja gå igenom kapitel 2 nu och det är första avsnittet där procent betyder hundradelar så det handlar om procent. Förut så pratade vi om andelen. Andelen där. där är andelen det finns olika sätt att äh, skriva andelen Vi har lärt oss innan om decimalform och brockform Så vi kunde äh, vad heter nu då? Vi kunde väl inte välja omvandla mellan dessa två äh, former äh, Men det finns en tredje en tredje uh, form O, det är ju procent form Okay? så so vi ändrar ju percent. put not set the sa amtiker at the little enclaro senare vi protar om percent and er vi protar om decimal form eller bruk för maniant ligandessa heter dom andelen allihopa So, vi titta på ordet procent nu då Det här eh, på engelska jag brukar säga också på engelska därför att om du kommer ihåg i prefix vi pratade om centi och centi är ju hundradel det okay? är på till minus 2 heter det också men i den uh, formen Formelbladet som jag har visat Så det betyder procent som är percent på engelska, det betyder per hundradel Okej, okay? så allting som vi gör med, med procent har någonting att göra med hundradel Så till exempel om jag skulle säga att den här är två procent Då betyder det att jag har två hundradelar Okay. Det betyder också om jag ska förenkla den det är ju 1 av 50. Det är ju bra Och om jag går tillbaka på den här så har jag 1,2 alltså 0,02 Så 0,02 eller en 50 del eller 2 de är lika stora. Så hur man omvandlar från decimal är från procent menar till, jag, procent till bråk och sen decimal. Då dividerar man Dividerar talet med hundra Det är den som vi ska göra. Och sen om jag har till exempel, jag har eh, 0,3 Det är ju eh, Om jag skulle omvandla den till eh, bråkform, det är ju tre tiondelar. Jag vill göra den till till procent, så jag måste förlänga den så att uh, nämnaren blir 100. Så har jag 30 delar. Och den här berättar till mig att jag har 30% percent. Halsen är inte så bra idag, okej? Okay. So, Egentligen den vi gjorde, du kan göra så här också, 0,3 multiplicera med 100% procent Så får vi 30, om vi flyttar två gånger så får vi 30%. Så det finns två sätt du kan göra, antingen du multiplicera den eller förläng den så att det blir 100 i nämnaren. Så till exempel vi har 28% procent. Vad är det i brottform eller i decimalform? Så det här 28 hundradelar och om vi flyttar kammatecken då har vi 0,28 eller i, i form som vi kan tänka oss med 4 där så har vi 7 25 delar Det är inte rätt att skriva 28 delar. Det här är 7 delar därför det ska vara i enklaste form. Okej, okay, några till, till exempel 1 är eh, 200, delar. 200 delar. ja. Så ja. Om vi omvandlar den i procenten här Det är kanske är lite svårt Nej, det är inte så svårt. Men om vi skulle göra så här att jag, jag har Jag ska se till att jag ska ha 100 som är min nämnare så dividerar jag med 2, den här med två. Så är jag 0,5 hundradelar. Okej, okay. så det betyder 0, 5% eller i decimal två gånger. så har jag 0,005. Okej, okay. så jag hoppas att uh, du tycker att det är inte så svårt den här. Det är bara uh, introduktion för procent och uh, om du känner dig redo gå till uh, sidan 83 och 84 och göra de uppgifterna 2001 till 2009. Och vi ses till nästa gång. Här är så bra.